Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det dagen innan Thanksgiving och det är en liten festdag här i New York. Och vi har fattat rätt. Så att vi ska på restaurang nu. Vilka var det restaurangen? Locanda Verde ligger i Tribeca. Och sen ska vi ut på en bar efteråt. Någonstans i närheten. Så det här är Kullens outfit. Och nu har det blivit kallt här, så att jag ska på mig min kappa. Men vi ska ha en jättetrevlig kväll i alla fall. Vi är jättetaggade. Jag är lite kompisar som joiners. Lite sen efter. Men det blir bara vi tre på middagen. Matildas kompis Andrea är här. De är i The Hamptons faktiskt. Så det blir bara vi idag. Och lite fler sen. Här är Emilias outfit. Det är fint. Hon har köpt nya boots. Alltså, och de är höga. Matchar mina. Men jag tänker att jag klipper in lite klipp som jag filmat sen jag filmade sist. För det var väldigt länge sedan jag gjorde det. Så att de får ni se här. Nu är jag och Mira nere i typ Novo, tror jag. Och ska jag köpa bagels till frukost. För Mira kom igår från Stockholm. Och... igår gjorde vi liksom ingenting speciellt, men nu är klockan typ 11 och vi ska käka lite frukost på Leons Bagels som ligger här på andra sidan gatan. Det är jättemycket folk. Alltså, ser ni den här? Jag kan dock inte dela på den för att den sitter helt fast, men nu kör vi ett taste-test. Jag tror den hade varit god om den bara var varm. Nu... han hade stått säkert jättelänge. Men den var god ändå. Fan vad kul. Nu är vi vid Columbia Stadion typ. Ja. Här. Och ska kolla på Columbia mot Brown. We ask you to please remain standing for the playing of the national anthem. Doesn't fix me but it kind of Nu är vi nere på Cannon Street. När man går liksom i den här gatan så är det liksom som en catwalk. Man får liksom applåder, folk säger liksom blickar. Ja, alltså folk pratar med en så mycket. Men ibland går man också förbi när det står folk på hela ena sidan och hela andra sidan, så man går i mitten. Nu är vi vid Spring Studios där Ebba modellade tidigare. Alltså, det känns som en evighet sen. Det är jättelänge sen, men också typ det var igår. Ja, men det var ja. Det känns som så länge sen, men också nyss. Ja. Ja, verkligen. Gud, vad kul. Alltså, vi har varit med om så mycket. Vi är 3 veckor kvar här. Ebba åker hem om 3 veckor och vi åker hem om 4. Fast vi ska tillbaka. Ja, ska men det ska inte Ebba. Nu är vi på restaurangen. Så här heter den. Och kollar på menyn. Så trevligt här. När vi kom hit så tog han oss på en rundtur runt hela restaurangen tills vi kom till bordet som är precis vid ingången. För att han ville visa upp oss för sina gäster. Alltså, vad sa han? Vad sa han? We were 3 pretty blondes. Ja. Så att han började visa vilka som kommer hit. Jag tänkte ta rigatoni och sen ett glas rött. Emilia tog pizza. Och jag tog... Oj, vad god. Det var jättesmacka. Vad var det? Var det innan man rätt sant? Nej, det var någon annan. Lite som soppar. Den här ser jättegod ut. Nu har vi ätit klart och vi har gått ner till toaletten som var jättefin faktiskt. Och så ska vi vidare till en bar, en av våra favoriter som heter Soho Grand. Ligger på Soho Grand Hotel. Det är det bästa. Nej. Så här ser det ut här. Så trevligt. Men nu går vi... Nej.
Nu går vi vidare. Till favoritbaren. Soho Crab. Nu ska vi bruncha på Two Hands som ligger bara precis här framme. Det ser supergott. Vi tänkte först gå till ett litet babbis, men kön där var, jag tror att det var över en timmes kö, alltså. Det var så långt. Där framme ligger det. Vi fick ett bord ute på gatan. Så nice. Så nu ska vi beställa. Jag tror att jag ska ha pommes och en avokadomacka. Vi har varit här förut, men det är så gott. Vad ska du ha, Emilia? Jag vet inte, jag vill ha... Vad gott. Vad? Tomato toast. Ja, den tror jag... Parmesan, spread green and cherry tomatoes. Vi sitter på en uteservering i december. Ja. Det är fan sjukt. Det är 15 grader idag. Men jag gillar fan det. Jag tycker det är frisk luft. Ja, det behövs efter igår. Så att igår så var vi på, först på restaurangen, vilket var jättetrevligt. Och sen gick vi till Soho Grand och då slutade jag filma. Det var inte så mycket folk där, så att vi gick sen vidare till Lucy's. Och där var det så nice. Nu har vi fått in allting. Här är min chai latte. En cola. Chili fries. Nu tänkte jag utvinna mig halloumi och scramble eggs. Och sen är det här min avocado toast. Och vad tog du? Tomato toast. Tomato toast. Det är fan vad snyggt. Det var lite nice. Ja. Och så lite mer fries. Vad tog du, Rebecka? Scramble eggs. Och vad tror du? Samma. Okej, nu är det senare på kvällen och vi är på väg ut. Vi ska till Tao och sen ska vi till Labo. Och på Labo ska Icon och Pop spela, så vi är skittaggade. Alltså, jag är så peppad. Vi ska sjunga. Vi ska skrika. Vi ska sjunga hela natten lång. Så här, jag har tittat. Och ni har på er Matilda har mina kläder. Och sen Ebba har spetsbyxorna. Snygg, snygg. Och så har Matildas kompisar Theo och Linnea kommit, så de ska också med. Och Emilia har också spetsbyxorna, alltså ni matchar. Alltså spetsbyxorna. Det är fan vad snygg. Du är med. Puss. Hallå! Vi var ju inte så taggade förut idag, för vi har ju varit ganska bakis från gårdagen. Vi gick och la oss 17:30. Så att, ja. Men nu är vi på gång. Så att vi var uppe, tog promenad 9:00 och brunchade. Sen gick vi hem, näpade och har vilat. Jag sov i 3 timmar. Men nu är vi redo. Nu är vi nere i Midtown. Det som är så skönt med den här klubben och restaurangen är att det är jättenära hemma när man sen ska hem. Och här ligger det. Kolla vad. Där är restaurangen. Vadå? Vi sätter pyjamas. Ja, cute. Kör lite window shopping på vägen.